Att försöka komma åt den här bollen. Liksom Amor Lajoni. Bollen in och det är i mål! Drömstart! Som gör mål efter bara 2 minuters spel. Och det är ju en väldigt, väldigt slarvig markering. VSK på nytt, in med bollen och den nickas i stolpen och... Ja, mycket närmare än så där går det inte att... Amane, det är ett bra läge nu, har med sig Inosa till vänster. Amane ut mot Inosa som kan komma på avslut. Provar här och på returen Lavande i mål. Koreanen tar chansen när Inosa först skjuter. Fagerström klarar, men på returen så slår han dit sitt första mål. Han har svarat för 3 målgivande passningar tidigare, men nu är han också målskytt. Koreanen är inte över än nu. Bollen in igen och vi möjligheter här! Oj! Lode räddar Daniel Asks möjlighet. Här kommer Magnusson. Släpper ut bollen till Max Larsson. Kan han få in bollen? Ja, det får han. Det är farligt i ribban! Ja. Vinden gör ju att det inte är helt lätt spelat. Titta här på den passningen till Lajoni. Nu kan matchen avgöras! Kylig avslutning. I den 60 minuten och det här kan väl ändå inte VSK komma tillbaka ifrån. Severin skickar in den bollen och i mål! Då har vi 4-0. Och lite målskytt. 5:e målet den här säsongen för Ristić som kan trycka in mål nummer 5 för hans del i Allsvenskan.